Hejsan! Jag tänkte jag skulle presentera en riktigt bra väska. Den heter Tactical Range Bag och är en väska med massor av bra fickor och funktioner som man kan få plats med allt man behöver ha med sig. Först och främst så har man efter hela långsidan långt fack. Och där har man plats för massor av grejer. Det finns massor av små fickor som man kan stoppa saker i här, plus det stora fack. Och det här gör ju att man får plats med små pryttlar som batterier och allt möjligt i det här. Tittar man på sidan här så är det ett fack på kortsidan. Ett fack på kortsidan här. Och två fack här. Jag personligen brukar gärna använda de här kort mindre facken och ammunition i. Av olika typer beroende på vad jag jagar. Tittar vi på det stora facket så brukar jag ha det här hemskt gärna till att ha torra kläder i. Först och främst är det ju fantastiskt skönt att komma till bilen och blivit genomsur och blöt och vet att man har en torr mössa, torra handskar, torrt underställ och bear down, våran värmande jacka. Det här är alltså Tactical Range Bag, en riktigt bra väska med massor av bra fack i. We'll be right back.